morgon. Det är lördag den... Vilket datum är det? Lördag den 7 oktober. Klockan är strax efter 5 på morgonen. Och jag ska ta och köra ett tåg ner till Malmö. Så jag tänkte att vi skulle ta en titt på det nya fyrspåret som öppnat där mellan Lund och Malmö. För det börjar närma sig färdigställande. Så det tänkte jag bli planen idag. Så jag ska ta och skriva ut jägarns. Så nu ska jag ta och skriva ut körorder. Och sen ut och fara. Ja, tåget verkade precis rulla in på spår 12. Han är 10 minuter tid ungefär. Men det är ju fortfarande bäckmörkt ute, så vi får vänta med att ses till lite senare. Det har ljusnat lite. Så ska det ändå bli en bra dag. Klockan är nu 20 över 7. Så det är ganska exakt 2 timmar sedan jag åkte från Nässjö. Jag befinner mig nu i Osby. Tvungen att stanna till för att släppa fram ett krösatåg. Jag låg här innan jag stannade här. Precis så var jag 20 minuter tidig ungefär. Vi får se. Jag ska väl få rulla iväg här nu till krösatåget. Så jag kommer väl vara fortsatt lite tidig. Det ska vara enligt körplanen 2 timmar kvar till Malmö. Så är det. Det är hyfsat väder. Solen börjar gå upp. Det är inte så mycket moln. Nu har jag fått kör här. Så... ska väl ta och pipa iväg, så får vi prata så lite senare.
Det gick ju bra att åka på de spåren. Hur bra som helst. Kommer ner här 20 minuter tid. Till Malmö. Så det var bra. Nu ska få åka med upp norrut också igen. Jag har öppningstid vid strax före 12. Klockan är 9:15. Men det var, de håller fortfarande på att arbeta, så det var bara två spår öppna. Det var bara nerspåren som var öppna. Det är ju lördag idag, men trots det så är det här bara, det är min första riktiga tur den här veckan. För jag har nämligen den här veckan hållit på med utbildning på RI-lok som ska börja köra här. Kommer det sen framöver på kanalen. Det blir spännande. Så nu är det bara att avvakta klockan ska gå. Under tiden vi väntar på det så kan ni ju hoppa in på Discord-kanalen. Det ligger en länk nere. Det är ju en server där så ni kan samtala och hänga med andra mina följare där. Och dela bilder och videos och prata tåg och annat med givetvis. Vi är redan över 200 stycken där på servern. Så det finns folk att prata med. Och gör ni inte det så följ mig gärna på Instagram. Den lägger jag också här länken. Det finns på många ställen nu. Så gör så. Så kanske vi ses på Discord-servern där sen. Och du som är lokbiträde och så här en fin medlem och stöttar mig varje månad. Du kan också länka ihop ditt Discord-konto med ditt YouTube-konto. Så känner Discord av det så får du tillgång till ett par extra kanaler inne på servern. Där. Så är det. Nu avvaktar vi. Och så tar vi tag i det här om en timme igen. Får vi se vad som händer. Ja, ute på samma lok här igen som jag hade med mig ner till. Bromsprovet är precis färdigt. Jag har min kollega växlingen står där utanför och håller på att kontakta tornet och TKL. Se så att jag ska få åka. Så vi har samma lok den här gången, 11:47 och 12:84. Ja, perfekt. Tusen tack för hjälpen. Det fick vi framåt. Och det betyder att det är bara att åka. 619 meter, 1349 ton.
4166. Nej, men då. 619 meter. Thank you.
Då så, då har jag kommit till er. Så då passar jag på att tacka för mig. Tack för att ni tittade. Så, ses vi i en video snart igen. Hej då!